Uppgift nummer ett, för funktionen f gäller att f av x är lika med, skriver där, x upphöjt till 2, subtraherar med 6x, addera med 4, bestäm f av x istället. Så vi deriverar funktionen, så är det 2x minus 6. B. Funktionen har en minimipunkt, bestämd med hjälp av derivata x-koordinaten för denna punkt. Så det skulle vara minimipunkt, men jag vill att vi ska testa den. Så har vi 2x subtraherar med 6 är lika med 0. Då har vi, där har vi båda led med 6, så har vi 2x är lika med 6. Där har vi båda led med 2, så har vi x är lika med 3. Okej. Okay. Och vi skulle testa den. Så har jag 3 där och 0. Vi ska titta om x är 0 här. Så x är 0 så får jag negativ. Alltså 2 minus 0, 2 multiplicerar med 0 minus 6 är negativ. Så om x är lika med 4 så får jag positiv. Om det, jag gör det för mycket här, för fort här, så har vi till exempel 4 då, så 2 multiplicerar med 4, det är 8 minus 6 är positiv. Så om vi tittar nu så ser det ut så, sen upp igen. Så den här är minimi. Så när x är 3, då har vi minimipunkt. En liten testet som vi har gjort, eller derivata, derivatans tabell. När är funktionen växande i sidor då? Växande, det måste vara x större eller lika med 3. Det börjar gå upp igen. Så d, bestäm f bis x. Så vi tar härifrån. Då har vi bara 2. Alltså derivatan av andra derivatan är så 2. Bara det blir x blir det, 6 blir det 0, x blir det 1. Så vi har bara 2 kvar.